Börsfesten ska fortsätta och det är dags för mig och Jesper att helt enkelt inse det. Det ska vi prata om idag. Det är torsdagen den 18 september. Varmt välkomna till Börslunch. Jag önskar ni kunde känna av den goda stämningen här i studion när vi ska prata börshås tillsammans med Mattias Sundling, chef aktiestrategi, och Per Hedberg, förvaltare på aktiestrategi Handelsbanken. Och Per Hedberg, förvaltare på Lancelot. Två goda vänner till kanalen, får man väl ändå säga. Ja, det känns skönt att vara tillbaka. Ja. Väldigt roligt att ha er här. Ska vi börja beta av Fed då, så vi har det gjort. Det var väl ingen överraskning. Nej, det var det och det var 11 och 12 ledamöter höll med. Det var en kille som tyckte man skulle sänka lite mer. Ja, jag såg en tolkning som gick ut på att det nästan var så att det var en liten demonstrativ enighet bland de övriga 11 i stöd för Powell och Feds oberoende och så. Det är kanske en övertolkning. Men jag tror att folk hade nog förberett sig på att det skulle vara ännu stökigare. Det var det ju det var han Steven Mirren. Börsen gick lite jojo på. Börsen reagerade knappt på det, så det var väldigt diskonterat. Reagerade du på det? Kände du dig väldigt upphetsad efter? Nej, men den bilden de målar ut tycker jag var lite intressant. Att okej, nu får vi räntesänkning som var förväntat. Vi fortsätter sänka räntan framöver. Samtidigt så höjer de ju faktiskt reala tillväxten lite framåt i tiden. Och det låter ju som en ganska mumsigt scenario. Absolut. Om det här stämmer så är det... Kan man måla upp the perfect landing så är det här the perfect landing. Du får lite lagom stimulanser, du fortsätter växa på, inflationen kommer inte vara ett problem utan det där löser sig och sen så åker vi på från här. Det var ju intressant att han sa det. Att det här prisuppgången är en tillfällig inflationsimpuls. Att han väldigt tydligt han bytte sa från det. transitory, va? Han sa att tillfälligt tror jag. Men det är bra att han säger det. För då har han ju för den tesen att Fed ska bortse från det där. Det är bara en tillfällig impuls. Det är som de ska titta på någon slags core inflation, tullar och sådana saker och agera på det. Och sen tror jag de har nog tagit väldigt intryck av arbetsmarknaden. För det är ju svårt att hitta en så svag 3 månaders ökningstakt i sysselsättningen utanför riktiga nedgångar eller recessioner, så de har nog tagit ordentligt intryck av det. Och sen tycker jag att det är logiskt också utifrån, eller mot bakgrund av att finanspolitiken är lite åtstramande. Det där är ju intressant. Det har vi pratat om, du och jag tillsammans. Du har en bild på det. Ja, vi har en bild som visar delvis på det, kan man säga. Det här med amerikansk... Ja, den här bilden snodde jag ifrån CBO då, Congressional Budget Office. Men poängen är, man kan vrida och vända på det här, men poängen är enkelt uttryckt att budgetunderskottet i absoluta tal blir ungefär lika stort i år som det var i fjol. Och BNP växer ju med 4-5% nominellt. Så som andel av BNP kommer budgetunderskottet att bli mindre i år än det var i fjol. Och vilket är, skulle jag vilja påstå, lite grovt, ekonomers definition av en finanspolitisk åtstramning. Vi talar väl om att det går från, vad var det, 6-7 som högst ner mot 5? Ja, nu gjorde vi lite back of the envelope och från 6,5 ner mot kanske 5,8 eller 5,7 något sånt där tror jag. Så att det är en åtstramning och det är inte så många som pratar om det. Det är lite dodge och lite tullar och lite såna här saker. Men det är ju smart policymässigt, för då har man ju öppnat lite utrymme. Då har man ju lite handlingsutrymme för nästa år för att kunna gasa lite mer med den där budgeten och så. Så att det finns ju, folk älskar de här teorierna om att Trump är ute efter att avrätta Fed och sparka Powell och minska Feds oberoende och så. Och så kanske det är. Men det finns en slags rationalitet i deras kritik av Fed. Men vänta nu, om finanspolitiken är stram, då ska inte penningpolitiken också vara stram. Så jag tycker att det finns en viss logik i det faktiskt. Intressant. Spännande, jag tänker... Vi tar några nyheter innan vi går vidare. Precis. Vi har ju då Billerud som ska spara helt enkelt. Det verkar vara många som kommer med sparprogram just nu. 650 tjänster ska försvinna. Sen så är det ju en IPO-våg som råder. Nu är rykten om att Strava, den populära löparappen som bland annat då orsakat att man avslöjar hemliga platser eftersom att militären helt enkelt använder den här fast de är på hemliga platser. Det är då Reuters som meddelar det här. Sen så har vi då Verisure som vi pratade mycket om igår. Vi har med som jag tror kommer i nästa vecka. Guldbrev kommer i oktober. Väldigt mycket IPO. Det här var ju en hel del på svenska sidan och Strava. Men det händer ju också mycket på den amerikanska sidan. Det är generellt sett riskaptit. Den är riktigt god nu. Absolut. Det har ju varit
allt sedan april botten så har det ju bara blivit mer och mer utav det här. Och nu får vi likviditet, Kina behöver stimulera, Europa sänker räntan, USA sänker. Så det ska ju se ut så här när likviditeten kommer till. Och egentligen är det bara sunt att så länge inte inflationen drar iväg så är det sunt att vi har riskaptit. Och jag tror att i långa loppet så kommer det där vara bra. Och riskaptiten syns ju också i värderingarna. Absolut. Vi snodde den här bilden från Bloomberg, tror jag, om vi får upp den. Där man då har satt ihop massa olika värderingsmått och då vill man visa att värderingarna är på en all time high. I USA. I USA. Ja. Bra att du lade till det. Och då kommer jag ihåg marginalerna är bra rörelsemarginaler, likviditeten, räntorna börjar ner. Så det finns ju orsaker bakom att det ser ut så här. Men riskaptiten är hög. Då ska man ju faktiskt slänga in att det där är ju totalen. Det finns ju stora pockets av marknaden som inte ser ut sådär. Utan det är ju väldigt selektivt vad som har rört sig och det har varit väldigt vissa delar i den här riskaptiten så har vi kört allt på ett kort och sen så hoppar vi vidare och kört nästa kort och nästa kort. Sannolikheten om vi får rätt är väl att det här ska kunna sprida sig och bli mer generellt och att det ska bredda sig lite genom systemet och då blir det inte lika mycket trading utan snarare mer en stabil. Har du något tankar om det här, Mattias? Nej, man kan ju bara påtala att vi handlar ju över 10 år, något slags rullande 10-årssnitt även i Europa och i Norden. Så att, men inte alls på de extrema nivåerna. Så att det, absolut, det finns en förväntan av tillväxt. Men jag tycker att den är ganska logisk utifrån det vi pratade lite grann om. Jag tror att marknaden, vi kan komma tillbaka till det, struntar i 25, för alla vet att det kommer att vara massor med brus i siffrorna 25. Det kommer att vara väldigt svårt att tolka vad bolagen säger eller vad makrodata säger. Så tittar man in i 26 och så konstaterar man det precis som du var inne på, Per. Det kommer räntesänkningar, det kommer stimulanser och det kommer framför allt också, tycker jag, då, väldigt mycket finanspolitiska grejer i Europa, inte minst, och i Sverige. Sverige är extrema. Vi har ju börjat med lite, är det valfläsk eller är det på riktigt? Både och. Både och. Det är på riktigt och det är fläsk. Ja, det är riktigt pengar som kommer in i systemet. Ja, absolut. Och det går ju ganska fort nu. Ja. Och jag tror att de skriver upp sin budgetprognos en gång till idag, va? Ja, BNP-prognosen. Ja, nu ska vi ska ha en BNP-tillväxt på 3,1% nästa år. Det är bra. Om det besannas så... För jag undrade först, varför ligger de så långt över konsensus? Men sen förstod jag när det kom att de offentliggjorde att de skulle använda 80 miljarder. Och det kanske inte stannar vid det, för jag tror mina kollegor på Makro påtalade det att Ukrainas stöd och försvarsutgifter är också ofinansierat delvis. Så att det kan bli ännu mer. Apropå, om vi går tillbaka till höga värderingar, så Per, du har ju senaste veckorna träffat 50 olika bolag i USA. Ja. Kan inte du ge oss, jag tänkte säga, 3 sammanfattade meningar därifrån? Ja, förväntningarna stiger ju med aktiekurserna och AI är ju på allas läppar och det är det vi pratar om. Det är väldigt mycket spännande som sker. Argumentet är ju, när man tittar på det utifrån, att det är en stor investeringsboom. Ingen får någon avkastning på det här. Men när vi börjar prata med företag som sitter lite längre fram, som är de som ska investera i det här, få nytta av det här, göra besparingar på det här, så tas det faktiskt på största allvar. Och nästa våg kommer innebära reella besparingar för företag. Vi kommer hjälpas i processer, vi kommer hjälpas i alla repetitiva uppgifter kommer bli bra i att man kan spara mycket insats på det. Och det kommer ta lite tid. Just nu ligger bubblan i att nu skapar vi det här systemet. Investeringar går rakt in i datacenters. Men i nästa steg så kommer det vara företag som får anpassa sig. Varför säger du bubbla? Ja, jag tänkte också på det. Nej, investeras det för mycket, tänker du? Nej. Jag tror inte det. Utan jag vill likna det med den här investeringsvågen som när cloud kom till 2011-2012. Det var också samma frågor dök upp. Jag tror att det kommer se ut likadant. Ja. 2 reflektioner. Jag som är tekniskt inte så duktig. Det ena är, jag såg någon statistik som visar på att Europa investerar 1/50 av vad USA gör i AI. Det är den ena. Och sen också det här nästa våg. Nu är det vissa bolag som gynnas, men precis som du är inne på, man vill hitta som investerar i de bolag som kanske kommer kapitalisera på det här i andra kedjan. Var hittar man dem?
Jag är inte någon AI-expert, men jag tänker att även om Europa bara investerar en bråkdel utav vad USA investerar i infrastrukturen, men den är väl öppen för alla sen. Europeiska bolag kan väl Dra nytta av den. Lika mycket som ett amerikanskt bolag. Så att det är väl bara att tacka och ta emot att den här kapaciteten byggs upp nu, eller? Det ska man definitivt göra, och sen kommer ju de bolag som har investerat i det skapa en oligopolsituation att det är på det området. På det området, ja. Men sen är det ju fritt för alla att använda det i nästa steg, och då kommer det vara stora processbesparingar, men också det här vi kallar för fysisk AI, där vi kommer att se det där vi utvecklar självkörande bilar, robotar och alla andra sådana här typer. Och det kommer ju vara ganska mycket av det här riskkapital vi har pratat om som kommer vilja titta på hur ska vi kunna använda de här modellerna. Ja. Och hur ska det här hjälpa oss i framtiden, och hur ska de här som vi kallar agenter komplettera oss som anställda i vårt arbete. Men om vi går tillbaka till det här med cloud, för att det fick mig lite intresserad. Okej, vilka av de bolagen som också investerade väldigt mycket då har sen fortsatt att gynnas? Jag tänker att det är ändå ganska många av de stora techjättarna som var stora även då och fortfarande är det på det här området. Men vilka föll tillbaka? Ja, av de som verkligen tog hoppet så var det ju kanske 3 stora bolag som verkligen investerade i det här. Det var Google, Microsoft, Amazon, och det är även de tillsammans med Meta nu då som leder den här investeringsvågen. Och egentligen är det ju så att nu har alla gått med på att vi ska flytta över det som var on-premises data i egna servrar till molnet. Och att då skapa en modell i AI som konsumerar ännu mer datamängd när du kontrollerar alla datacenter i världen i ett oligopolstruktur. Det är klart att det kommer gynna dem också. Så det deras styrka i det här med att bli de stora dataproviders. Absolut. Men köper du aktier i dem? Jag tror jag äger aktier i Microsoft och i Google. Jag tror att Microsoft, utifrån att de också med sin Copilot kommer kunna styra hur vi styr den här AI-datan med alla andra agenter som dyker upp, och hur det kan gynnas i GPT-5 kommer vara väldigt intressant. Jag tror även Google med den datamängden de besitter och hur de kan använda sin datakunskap. Och om du sträcker ut det här, så tittar jag på de förväntningarna som ligger, så betalar du, om du drar ut det 2 år fram i tiden, P22. Jag menar... Men jag tror inte att det är värderingen som är problemet, utan det som har varit mitt frågetecken, det är i sådana fall slutefterfrågan, om den håller i sig så att säga. Ja, det blir ett förstopp. Det kommer gå i vågor, men jag tror ju att efter... Nvidias försäljning, jag vet inte. Men Nvidia är ju då den leverantören som skapar, som egentligen är dess största kund är ju Microsoft och de här spelarna. Så jag tror att den som betalar för det till slut också kommer diktera villkoren på värdet. Men det kommer bli jätteintressant att följa det, och det kommer gå i vågor. Vi måste gå vidare. Men vi får ta ett extra. Jag vet inte, hinner vi med det? Vi har pratat om allt, men jag vill bara visa den roliga bilden på Per. Ja, det måste vi visa upp med våra grafiker. Gjort det. Ja, de har ju bara... Den är ju på AI-temat. Men vi har pratat om nästan allt det här. Det här är dina huvudpunkter från din resa, kan man säga så. Kortfattat, mejlet var trubb. Ja, det var jättelångt. Det här är vad vi lyckades... Men det här var det Jesper tog till sig. Ja, jag tog till. Och jag tror då att hela den här plattformstänken, alla vill ju vara plattformsbolaget som är de som kontrollerar hela informationsflödet, och de som har plattformar som är relevanta och blir den agenten som vi kommer att använda oss av, det är de som kommer vinna det här. Så där kommer det vara väldigt mycket osäkerhet vem som blir den vinnaren. Ja. Men den som tar hem det här spelet kommer kunna definitivt skapa värde med det här. Låt oss gå vidare. Prata lite marknad generellt. Vi har en bild som visar vad som har gått bäst och sämst senaste månaden. Vi hade kunnat ta i år, men det var ganska likt kommit fram till. Det här är ETF, va? Ja, exakt. Ja. Det är såna här korgar man kan bli erbjuden. När jag tittar på det här så tänker jag framförallt det vi har pratat om. Hög riskaptit. Ja. Det är väldigt, väldigt stora skillnader på en månad. Och det innebär ju att vi har slängt oss in efter såna här tematiska korgar, och det har varit
väldigt stor riskaptit. Och allt som inte har fått vara med, det har vi... Men är det inte läskigt att vi ser liksom en meme-ETF som bäst? Liksom? Jo, Ja. visst är det så. Håller du med, Mattias? Eller tycker du meme-ETF är... Han är toklång. Men det går, man kan säga så här, det går väldigt fort tycker jag också. Man tittar på regional allokering. Hur fort det svängde från den här övervikten som alla hade kring jul i USA. Och sen plötsligt var det Europa som gällde och sen så var det i 5-6 månader sedan har varit i USA igen. Så det går med en väldig fart. Så jag tror att folk är ganska, jag kan tänka mig att många förvaltare är väldigt stressade av att försöka hinna med. Och precis som du sa, att man kastar sig in i Det kastas fram och tillbaka väldigt fort. Ja. Kan vi inte få upp den bilden en liten stund till? Det var ett par saker jag vill titta på om vi kan få upp den. Där, om man tittar på förlorarsidan. Housing pratas mycket om i USA. Men kul med den här är det kul. MAHA. Det är alltså Make America Healthy Again ETF. Jag antar att det är vaccinbolag och den här typen. Jag har ingen aning. Men... Och så det, då arbetsmarknaden är svag. Det vet vi om. Precis. Och det kanske då ska bli bättre när vi sänker räntan så småningom. Men just nu är det absolut inget att ha. Min reflektion är att allting som var upp betydligt mycket mer än vad saker var ner. Ja. Det är ensiffrigt ner och tvåsiffrigt upp. Men vi kommer tillbaka till det tror jag som vi snackade om. Att marknaden lyfter blicken, tittar in i 26. Exakt. Och då är det ganska bra förutsättningar. Och det är därför det är så tur att ni är här. För då kan vi titta in i 2026 och se vad ni tror om 2026 då. Ja. Vi har gjort Låt oss göra det. liten bubbelgraf tror jag vi har. Här. Just lite det, olika, väldigt färggrann. Ser ut som en molekyl. Fågel, fisk eller mittemellan. Ni kan spelet. Nej. Jo då. Klart ni kan. Vi fick faktiskt förklara för några på redaktionen vad det betydde. Bygg och fastigheter. Nu pratar vi 2026 då. Men vilken marknad är vi på här nu? Jag vet inte. Norden. Om vi tar sektorer tar vi här då. Ja. Norden. Ja, Norden här. Ska Fågel du... betyder övervikt. Ja, det fattar jag. Men vilken fråga gäller? Vilken sektor frågar du om? Vi hade alltså bygg och fastigheter. Vi får bubbelbildningar så ska Vi vi ta får det. bilderna så vi kan rabbla dem. Jag Bygg, fastigheter, bank, tech, cyklist, hälsovård, Europa, USA, småbolag. cyklist. Fågel, ja. Fågel, Ja. cyklist. Ja. Du håller med? Absolut. Ja. Tech, Ja. fågel. Bank. Bank mittemellan. Ja. Bank mittemellan. Hälsovård. Nej. Delar av hälsovård tror jag kommer sprida sig. Jag tror att vi kommer, i och med att riskkapitalet kommer in, så tror jag att vi kommer kunna se mer rörelse i biotech, precis som vi gjorde under 2021. För det har ju varit stendött. Men biotech har ju gått bra på sista tiden. Men Norden och healthcare, det är liksom Nej, det är Novo. Jag tog ett större perspektiv. Vår reflektion. Och vi gillar Novo, så då skulle jag säga att det är... Elin, du får avbryta mig om du tycker jag har fel. Ja. Om vi tar någon konsensus på gästerna som varit här senaste månaden, så vill ingen prata fastigheter i princip. Nej. Stendött. Nästan ingen vill prata cyklist. Nej. Hälsovård vill helt plötsligt alla prata om. Ja. För att Fastigheter, det tror jag beror på att det har inte funkat som det var tänkt. Och det har inte funkat enligt regelboken då att Riksbanken sänkte och så skulle fastighet gå mycket bättre. Så där tror jag folk famlar lite grann. Och det ska jag vara helt uppriktig med. Det tror jag att det gör vi lite grann också. Det är en av de sektorer som vi... Bank och fastigheter tror jag är det som jag och kollegan sitter och funderar mest på hur vi ska förhålla oss till. Cykliskt, att ingen pratar om det, förvånar mig lite grann. För att... med de förutsättningar som vi har pratat om så tycker jag att det har ju redan gått ett varv med de allra första cykliska och vi tycker ju att man kan titta in då i Atlas och såna här bolag istället, Alfa, så i nästa våg så att säga av de här cykliska och även då konsumentcykliskt. Du nämnde Europa. Det är lite så här besvikelse kring Europa och europeiska konsumenter, men jag tycker man ska komma ihåg att all den här stimulansen som vi pratade om i våras i Europa, det man nog aldrig riktigt tänkt att den skulle komma i år, utan den kommer nästa år. Man är i Tyskland, det är 26 års budget, inte 25 års budget som det kommer att börja hända grejer. Och då kommer ju kanske byggdelen av bygg och fastigheter vara ännu mer intressant om det här verkligen blir av då. Ja. För då provtestade vi ju den. Ja. Det var ju kanske det som hände i början av året när vi tjuvtestade lite vad tyska stimulanser skulle innebära för Europa. Och då var det ju verkligen... Ja.
Och marknaden har ju sett det delvis, så att säga. Som investeringstema är det ju lite blandat, för det gick ju så himla fort med både Rheinmetall och Heidelberg Cement och alla de här. Och sen har de varit stendöda, för att det kommer inte nu, utan det kommer sen. Men det kommer. När det kommer så tror jag att vi är tillbaka på det spåret. Men då kommer avslutningsallokeringen då? Europa eller USA? Jag är neutral på det just nu. Vi var överviktade i Europa fram till senvåren, sen var vi överviktade i USA fram till ett par veckor sedan, och just nu så jag är neutral. Vi tar ju inte särskilt mycket bara regionbett så, utan vi tittar ju snarare... Det låter som du är övervikt i USA. Ja. Men jag är i någon slags viktning så har jag lika mycket vikt i USA som jag har i Europa. Så jag är kanske mer övervikt mot ett index i Europa härifrån. Okay. Men om vi ska sammanfatta det här, för nu har ju tiden tyvärr runnit ifrån oss det här roliga samtalet, så ska vi helt enkelt bara köpa aktier och vara nöjda och glada in i 2026. Ja, det var ju hårdraget, men absolut. Det är så vi jobbar. Det är så vi jobbar. Ja. Vi tänker rubrik. Köp. Så det var risktillgångar inte har just nu. Ja, Bra, börshösten kommer fortsätta, Jesper. Dags att bli positiv. Sätter punkt där. Men rubriken är klar. Och festen fortsätter. Ja. Tack för att ni har tittat. Ha en underbar eftermiddag. Ses imorgon.